Innan vi ger oss in i veckans hyllning och veckans sågning har jag en fråga. Vi kommer göra en kanal där jag kommer göra tutorials i Premiere, hur jag redigerar mina vlogs, videos, color grading och så vidare. Och jag behöver veta, vad tycker ni vi ska döpa den kanalen till? I mitt huvud, Shurda Tutorials. Men jag vet inte om ni kanske kommer med något bättre. Så kommentera där nere innan videon börjar. Ge den en like också gärna. Ge den gärna en like också innan den börjar för att vara sköna om du är en dunder Shurda. Kommentera vad ni vill att kanalen som vi kommer göra separat från den här, där vi kommer göra lite tutorials på, en tutorial i veckan på hur man redigerar video. Har ni någon namn till den, kommentera det där nere så kör vi rakt in i videon. Let's go! Alright! Jag och mitt namn är Alistad och mina, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video! Hey! Jag har inte laddat upp på några dagar för Benem har haft häcken full. Tanken var att jag skulle ladda upp en video igår med Vlad på min kanal, men det var inte riktigt som vi hade tänkt, så vi sket i det. Men det ligger den på hans kanal, jag kommer länka den i beskrivningen om ni inte har sett den. Den är fett rolig, och det är det. Den här helgen har varit ute på spelningar, jag har DJ-t i Örnsköldsvik och Norrköping. Det var två fett roliga spelningar. Videos från det kommer i veckan. Och jag tatuerade mig igår, det kommer en video med det också alldeles snart. När tatueringen är klar, vi är inte färdiga än, det är mycket som saknas. Men det är mycket som händer. Idag är det dags för en ny upplaga utav veckans sågning och veckans hyllning. För på den här kanalen så sågar vi folk, vi hyllar folk, vi vloggar, vi har jävligt kul, vi reagerar på saker. Vi turnerar världen runt som DJ, men framförallt så har vi jävligt, jävligt kul. Så prenumerera på kanalen om du inte har, så kör vi rakt in i videon. Let's go! Då var det dags för veckans sågning och veckans hyllning. Och veckans hyllning kommer gå till lite YouTube-kanaler som jag har kollat på mycket på senaste. Och det är lite, jag har kollat på mycket sketcher. Och jag tycker I Just Want To Be Cool gjorde en så jävla rolig sketch på Talang. Det var så jävla bra för att de lyfte det här med att det är så här, så alltid när det är barn som är med så blir det hus i helvete i princip och alla blir helt exalterade. Och det är jävligt kul hur de tar den grejen och gör något fett roligt av det. Och jag kommer länka den videon i beskrivningen. Det roligaste av allt är dock när de byter namn på Bianca Ingrosso till Bianca Incasso. Det tyckte jag var skitkul, men ja, det är det. Och nu, jag tycker att I Just Want To Be Cool är helt fantastiska. Och det är kul att de vet vem jag är. Och hur vet jag att de vet vem jag är? Det är för att i en video de gjorde upp häromdagen så hade de faktiskt en bild på mig där de hade lagt in sitt egna ansikte. Det såg ut ungefär så här. Vi tänkte att det här var ju kul. Vi gör det igen. Så nu har jag förstört 7 timmar. En annan kanal som kommer få hyllning idag, det är Språk för alla och Orten Miljonären. Och framförallt den delen när han frågar om man ska öppna krog i Bredäng, vad man sätter i dörren. Du ska öppna i Bredäng, ska du sätta hund i dörren? Jag tyckte det var så jävla roligt. Det var, jag vet inte om man måste vara från orten för att riktigt fatta grejen. Men det var så jävla bra, jag kommer länka den i beskrivningen också. Ni har alla förmodligen sett båda de här för de ligger högt upp på trending. Men ifall ni inte har det, jag kommer lägga dem där nere. Så ni får kolla på dem också. Och en sista hyllning kommer gå till Felix Recenserar. Jag blev introducerad till honom utav en väldigt speciell person för några veckor sedan. Och har kollat på väldigt mycket av hans videos. Jag tycker han är helt fantastisk. Han är inte för mycket, han är inte för lite, han är precis on point. Så jag kommer länka hans kanal där nere också. Förmodligen så vet alla vem han är. Men om ni inte vet det så kommer jag länka hans kanal också. Gå in och kommentera något kul. Hälsa från Shurda för att han är också maskineri. Och där har vi egentligen veckans hyllningar. Det är helt fantastiska människor som gör någonting helt fantastiskt för den här plattformen. Vilket jag tycker är jävligt fett. Och så går vi vidare då till veckans sågning. Och jag vet inte om det var VM idioti i helgen, det var mycket som went down. Så jag tänkte att vi ska gå igenom det lite. Jag måste bara uttrycka mig och se vad jag tycker om vissa saker och ting. Först ut är Ung Vänster som gick ut på sin Instagram med den här bilden och sa att efter att Ingvar Kamprad har utnyttjat folk och han borde ge de här 150 000 anställda på Ikea, de borde få dela på hans arv. Vilket jag tycker är helt efterblivet. Först och främst, hur kan man ha mage och lägga upp något sånt här när en person precis har dött? Har de ingen, alltså förstår du när folk som är nära Kamprad läser det här och de mår dåligt?
Och så kommer folk och klankar ner på honom. Sen vet jag att det finns väldigt mycket skit om Ingvar Kamprad. Om att han var nazist har jag läst lite om. Att han var snål, att han var skattesmitare. Och allt annat. Men oavsett vad så kan man inte ta ifrån honom att han genererade över 150 000 jobb i över 80 länder. Hade en förmögenhet på över 400 miljarder kronor. Och satte Sverige på kartan. Jag kommer ihåg när jag bodde i Dubai. Och jag satt med en taxi. Och då pratade jag alltid med taxichauffören. Och de bara, oh hello sir, you big sir, we big man, where are you from sir? Och jag bara, Sweden. Och de bara, what is this Sweden? Och jag bara, Ikea, Volvo och Zlatan Ibrahimovic. Så det är liksom, och jag menar, när jag flyttade till Dubai, när jag flyttade hemifrån när jag var 15 bast. När man är 15 bast, jag typ tjänade så här 20 000 spänn i månaden som säljare och var jävligt duktig. Men hela min lägenhet bestod i princip av Ikea för att det är det man har råd med när man flyttar hemifrån. Framförallt i så tidig ålder. Och jag menar, jag tycker någonstans att även om han hade vissa skeva åsikter och gjorde vissa efterblivna grejer så kan man inte ta det ifrån honom. Och att man kan gå ut med ett sånt här inlägg någon, jag tror jag, samma dag som han gick bort är äckligt, det är tragiskt. Och till det namnet som står här som jag inte kan komma ihåg nu, jag hoppas du skäms något så extremt, din jävla soppa. All right, nummer två. Vi har, det är fler som ska såga. Som jag sa, det var ärtgärnarnas helg. Robin och Julia är tillbaka med ett nytt mästerverk där de pratar om överviktiga. Och rättare sagt då såhär plus size modeller som hela tiden vill, i varje inlägg de lägger upp på sin Instagram så vill de uttrycka att det är okej att se ut som man gör och att man är fet och att man är vacker ändå, och de tycker inte att man behöver uttrycka det i varje inlägg. Och jag kollade på den här videon och bara så här, the fuck är det här? Vad är syftet med den här videon? Jag fattar ingenting. Och jag vet inte om det är att de tänker någonting logiskt men sådär svårt att uttrycka det. Men jag insåg också att det finns helt meningslöst för mig att stå och försöka såhär, liksom, reagera på det och såhär, förklara vad de kan göra rätt och fel. Och såhär. För att jag har gett upp hoppet på de två. Jag önskar dem all lycka i världen. Gör vad fan ni vill. För att det, så här, det spelar ingen roll vad jag säger. De fortsätter alltid överraska. Och jag gör inte det här för att man ska tycka illa om någon. Utan jag säger bara vad jag tycker om någonting. Så det var det. Robin och Julia. De är också några av helgens raketforskare. Men som sagt, jag har gett upp hoppet på att försöka lära dem någonting vettigt. Och sist men inte minst. Jag vet inte riktigt hur jag ska lägga upp det här på bästa sätt. Så att det ska vara logiskt. Men det hela började med att Clueless och Anjo Banjo Lök Benjovis la upp en video, en musikvideo till en rapplåt som heter Winner. Det här var en låt som började, alltså hela låten är reklam för ett online casino. Och varför jag reagerade väldigt starkt på det här är för att det finns ingenstans i videon där de säger liksom, spela ansvarsfullt, kom ihåg att du är över 18, jada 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 jada. Och jag började googla på mycket så här minderåriga som spelar bort sina föräldrars pengar på online-casinon. Och jag fick läsa så horribla historier så jag blev typ lack. Men jag pratade med Anjo om det här och det var här någonstans jag lackade ur. För att Anjo sa så här, jag frågade honom, jag bara, skäms ni inte, vad håller ni på med? Men jag fattar att det kanske är tajt med deg om visningarna är nere, men det finns betydligt bättre sätt att tjäna pengar på än att uppmuntra barn till gambling. För att det är kids som kollar på Clueless mestadels, tror jag i alla fall, så kan jag ha fel. Och har jag åtanke att det här är bara min åsikt. Men det är så här, han var en FIFA-kanal från början, känns som att det är mycket barn. Och ska man verkligen prata om nätcasinon då? Clueless har gjort det förut i en video. Och är det så att man har det som i början av en video, bara det här är ett kort samarbete med lalala, spela ansvarsfullt för er som är över 18. Det är så här, det är fortfarande jävligt smaklöst, men jag kan förstå det. Det är snabba pengar, bam bam. Men att göra en hel jävla musikvideo tycker jag är väldigt lökigt. Men jag förstår också lite att det är som att man måste gå runt, man måste betala hyra. Jag har fördelen att jag kan DJ och turnera och det är det som håller mig flytande egentligen. Så jag förstår ju, jag författar grejen, men det är skitsamma. Det är så här, det har inte med Clueless och Anjo att göra utan det har med alla att göra. Jag tycker alla som är i samarbeten med online-casinon, om man har en yngre publik, det är fel. Det är min ärliga, jag tycker det är fel, jag tycker det är omoraliskt som fan. Sen kan man ju diskutera det här med så här CSGO-betting. Jag vet ingenting om CSGO-betting, därför vill jag inte yttra mig om det. Men jag håller inte på med sånt och jag tycker, och är det så att det är samma sak som online-casino, vilket många verkar tycka, då är det lika fel det. Och sen kan man prata om så här folk som gör det på Twitch. Och det är, man kan hålla på framåt, men jag tycker bara så här, har man en YouTube-kanal och gör en video som ligger uppe för alltid, där man pushar en hel video, framförallt när det är en sån här rap-grej och det är lite undermedvetet, jag tycker det är lite fult. Och sen att man har det i beskrivningen, gå in här, använd den här koden, så
så kommer ni få rabatt, så kommer ni få free spins och hiträtt. Men det är så här, jag vill, det är så här, det är fel. Det är min åsikt. Sen väljer alla göra vad de vill. Här är vart jag brinner av. Okej? Okay? Jag pratade med Anjo Banjo Banlökovic om det här och så här, och han sa så här, det här är helt sjukt. Han, det, ni får jättegärna rätta mig om jag har fel, om jag är ute och cyklar. Men han sa så här att eftersom att jag och Ben har gjort en video där jag och han slår vad i badminton om 1000 kronor, det är lika illa som att spela online casino, som att pusha folk till online casino. Att jag och Ben gör en intressant och rolig video där vi möter varandra i badminton med 1000 spänn i potten för att skapa lite spänning, att det är samma sak som att liksom göra en hel video om casino, spela casino, och sen i beskrivningen också skriva liksom, använd den här koden för att få free spins. Och det är ju det som sen ska uppmuntra en att sätta in sina egna pengar. Och Annie har också berättat i en kommentar på Värs kanal att de blev erbjudna ett 5-siffrigt belopp för det här, och därför gjorde de det. Och det visar också lite att man väljer att prioritera pengarna före sin publik och sitt varumärke. Men det fortsatte i alla fall, och vi började giddra fram och tillbaka, och jag blev riktigt förbannad och började liksom säga liksom vad jag tycker om Anjo till honom direkt, och att jag tycker han är tragisk som sitter hemma och käkar antidepressiva istället för att skaffa ett riktigt jobb och ta hand om sin familj. Men det var fel av mig, för att jag vet ingenting om att käka antidepressiva. Jag tror att välmående ligger hos en själv. Antingen bestämmer du dig för att fuck det här, jag ska inte sitta hemma och göra tragiska videos och tycka synd om mig själv, utan jag ska ta tag i det här och göra någonting fucking vettigt. Jag tror jag sitter här uppe, men det var fel av mig att säga så till honom. För att det är inte mitt område, det är inte så här, vad jag gör på den här kanalen, det ska inte vara att hoppa på folk på hur de är. Utan det är om någon gör någonting som jag inte håller med om, då har jag all rätt i världen att yttra mig om det. Det var precis som med Jocke. Jag har aldrig haft någonting emot Jocke. Jag gjorde det jävligt tydligt i första videon. Utan det handlade mer om saker som han gjorde som jag inte höll med om. Och det är samma sak här. Men jag insåg också någonstans att det är helt omöjligt för mig att komma och nå ut till den här människan. Han kommer aldrig fatta vad jag menar. Han kommer aldrig förstå liksom det jag säger. Och det är så här, sorry Anjo, om jag sa att jag tyckte du var en tragisk människa som käkar antidepressiva och sitter hemma och gör YouTube-videos och gör diss tracks med kids. Och det var fel av mig att säga så. Jag menar det, jag ber om ursäkt, jag tar tillbaks det, för att det är inte mitt område. Men att säga att det jag och Ben gjorde på den badminton-videon är lika illa som att det ni gör med att promota casino och gambling, det tycker jag är fel, och jag tycker du har fel. Och därför får Anjo Banjo Banjovis återigen veckans sågning. Bra jobbat, maskiner du. Och jag vet inte vad jag ska säga, det är sjukt. Jag fattar inte hur man kan hamna där. Men det är det jag vill komma fram till också, att någonstans så känner jag att det är helt meningslöst för mig att prata om Robin och Julia, om Anjo Banjovis och de här människorna som ändå inte fattar. För att som sagt, vi gör inte det här för att de ska må dåligt. Det är inte det som är syftet. Utan någonstans så vill jag säga vad jag tycker, och jag hoppas att någonstans att de kan ta åt sig av det. Och jag tror inte att de är så mottagliga för min kritik. Och ja, då får det vara helt. Och där kommer jag avrunda dagens video. Jag hoppas ni tyckte den var kul, jag hoppas ni tyckte den var intressant. Jag lade precis upp en jävligt skön bild på Instagram på hur jag såg ut när jag var liten. Tack så mycket Amira Kroti för en trevlig kommentar. Maskin är du. Och dagens Instagram shoutout går till Williams foton. Maskin är du min broder. Är det så att ni inte följer mig på Instagram, gör det @anisdondomina. För att få en chans att vinna en shoutout, följ mig på Snapchat @dondomina. Jag öppnar många snaps, jag svarar ibland, och jag har en jävligt rolig story ofta. Jag visar alltid så här början av videos och så vidare. Och det är där vi kommer avrunda. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tack som fan för att ni har kollat. Berätta för mig, vad tycker ni? Har jag rätt? Har jag fel? Det är liksom, det här är bara min åsikt. Det betyder inte att jag har rätt åsikt. Ni kanske tycker annorlunda. Jag vill veta vad ni tycker. Kommentera där nere. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Motherfuckers. Hej, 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 hej. Don't think about it.